De senaste tio dagarna har vi fått två positiva besked kring vaccin mot coronaviruset. Båda vaccinen ser dessutom ut att vara mer effektiva än vad forskarna har vågat hoppas på och det är ett visst ljus i slutet av tunneln efter coronakrisen. Det ökar chansen att vi inom en hyfsad snar framtid kan gå tillbaka till ett mer normalt liv. För återhämtningen som vi ser i ekonomin och ur ett börsperspektiv så är beskedet om fungerande vaccin i närtid också viktigt. Det här kan ge stöd åt sentimentet bland både företag och konsumenter. Under krisen så har nettosparandet varit högt och det betyder att det finns buffertar att ta av när framtidstron så småningom ökar. Det väntar vi oss kommer ge stöd åt tillväxten under nästa år. Eftersom chansen för en solid återhämtning nästa år har ökat så gör det också att vi ändrar vår syn lite grann på vilka marknader och sektorer som kan ha mer att ge under nästa år. Om man tittar på kompositionen på de olika börserna så väger de digitala bolagen som gått som tåget under krisen tungt på den amerikanska börsen. Vi tror att de är fortsatt attraktiva att ha i portföljen men samtidigt så har också chansen att industri och bank och andra konjunkturkänsliga bolag ska utvecklas väl ökat. Den typen av bolag hittar vi framförallt på den europeiska börsen. Den senaste tiden har vi därför ökat vikten lite grann i europeiska aktier och minskat exponeringen något mot USA. Här och nu så råder det inget tvivel om att pandemin är allvarlig. Vi ser nästan dagligen hur nya åtgärder och restriktioner sätts in för att begränsa smittspridningen, både för svensk del och i omvärlden. När vi i början av nästa vecka får inköpschefsindex för november så kommer det synas i siffrorna, sannolikt för både tjänstesektorn och för industrin. Börsen kan dock ha överseende med svaga siffror under en period mot bakgrund av att ett vaccin kommer ge stöd åt återhämtningen under 2021. Med det så önskar jag en fortsatt fin vecka.